Vi har under några år nu arbetat ihop med Mistra Sustainable Consumption och då primärt med Åsa Svenfeldt för att diskutera och stöta och nöta frågor om hållbarhet i samhället och hur vi kan arbeta tillsammans för att världen ska bli mer hållbar och hur vi ska tänka kring det. Målet med det på forskningsprogrammet är att se hur det som skulle kunna vara hållbar konsumtion, fast kanske bara utövas av ett fåtal människor, eller hur det skulle kunna skalas upp och bli det som är det vanliga sättet att konsumera, istället för att som nu är det som är ohållbart som är det vanliga sättet att konsumera, och vända på det förhållandet. Mistra Sustainable Consumption är ett ganska stort forskningsprogram. Vi är väl en 15-tal forskare och vi har hållit på i 7 år nu, kommer hålla på 1 år till. Och det som vi gör här på Virserum, det är också en del av den här forskningen. Och det är kanske inte forskning på det sättet, utan det är kanske snarare en dialog. Och också ett sätt att få fler perspektiv på vad hållbar konsumtion är eller skulle kunna vara. Eller olika frågor som vi kanske inte ställer oss själva. Och då är det ju spännande att försöka få de perspektiven som olika konstnärer kan ge. Det utkristalliserade sig i att det gjordes en open call för konstnärer att söka in hur de tolkade hållbar konsumtion. Och det var ju ett jättestort intresse. Det var ju mer än 100 sökanden. Och så kom vi i en gemensam process där vi satt och diskuterade, kom vi fram till de här 3 konstnärerna som har de här verken i konsthallen idag. Och att det blev de här 3 konstnärerna, det var för att de alla 3 hade väldigt intressanta projekt som på ett eller annat sätt ifrågasatte lite konsumtionen. Till exempel Hillevi som har utgått ifrån mat, hur vi konsumerar och kräver en viss typ av mat året om, även om det inte är säsong för det. Finn har ju jobbat med inredning på ett väldigt intressant sätt med liksom att man behöver inte tänka att allting ska vara, man behöver inte slänga ut ett gammalt kök, man kan förändra det så att det funkar för en själv. Medan Lars har utgått lite mer ifrån resandet, men då kanske snarare den inre resan, avskedet kring konsumtionen, vilan, som den första vilan som är en av hans delar i utställningen. Det är ju väldigt speciell konsthall kan man säga för att det är landsbygdsbaserad. Den ligger ju verkligen i landsbygden. Så det är en samtidskonsthall men med landsbygdsperspektiv. Och det jobbar vi jättemycket med i utställningar och i teman kring konsthallen. För mig i min forskning så är det väldigt viktigt att forskningen kan få in perspektiv från många olika människor och grupper. I det här med hållbar konsumtion så är det oftast de vi pratar med. Det är ju de som redan är övertygade och håller på och engagerade i hållbar konsumtion. Väldigt svårt att nå utanför det. Så dels så är det att vi får perspektiven, men också är det att vi kommer i kontakt med nya människor, nya grupper som kanske inte vi vanligtvis pratar med. Vi har också en publik som är i mångt och mycket landsbygdspublik. De bor här i omnejd och de möter inte på samma sätt de frågorna. Så att vi får utmana vår publik lite grann och liksom så frön av tankar, nya idéer. Nu när de här verken finns på plats och jag och alla andra som kommer hit kan se dem i att det är något materiellt fysiskt. Ja, det ger mig en annan förståelse för andra sätt att kommunicera på som inte jag hade kunnat, eller mina forskarkollegor inte hade kunnat komma fram till. Att kunna uttrycka sig så här, det är ett helt annat sätt att prata med människor och ha dialog. Konsten ser på samhällsfrågor på ett annat sätt. Man kommer från en annan vinkel. Man har inte samma krav på sig att allting måste ha en grund. Man kan också bara ha en egen åsikt eller en egen liksom, ingång i det. Som forskare så behöver du liksom bevisa allt du påstår måste också finnas bevisning för. En konstnär kan egentligen påstå vad som helst. För det är ju lite det som
Jag tänker att konsten kan vara till för att ifrågasätta och vända upp och ner lite på saker och få folk att reagera på något sätt. Vare sig de blir arga eller, eller glada eller vad som helst. Men som kan skapa någon sorts diskussion. Och det här kan hjälpa till att föra den diskussionen mer i samhället, tror jag. I grund och botten så är jag ganska pessimistisk till hur det kommer att gå. För det ser ut att hända väldigt lite och det går inte tillräckligt fort. Det behövs framförallt att vi diskuterar de här frågorna mer. Funderar på vad är det som gör att man mår bra i sitt liv och att man har ett samhälle där människor mår bra. Och är det att konsumera mer och köpa saker eller kan det vara andra saker som är mer värdefulla? Alltså jag tror att vi måste attackera det från lite olika håll kring vad hållbarhet eller hållbarhetstänket kan göra för oss människor snarare än vad vi måste säga nej till och vad vi kan vinna av långsam konsumtion, om man nu ska kalla det för något. Framförallt behövs det politiska åtgärder och då behövs en diskussion och en debatt om det här. Så att vad som kan bidra till den debatten och diskussionen kan ju så småningom göra att vi får de verktygen som vi behöver ha för att det ska kunna gå åt rätt håll. Så att jag undrar om det blir det viktigaste vi har gjort. Att skapa mer arenor för diskussion.